stämningen i laget är, jag tycker den är bra. Den är, ibland är det lite samsigt, ibland är det allvar. Men vi har det väldigt roligt. Vi är trevliga tjejer. Lyckas få ihop en god stämning och få ihop en god laganda så att vi ska kunna bygga på detta. Alla har olika erfarenheter och kan liksom hjälpa varandra. Och vi har jävligt kul. Vi skrattar mycket. Och, ja, det var en häftig upplevelse, även om det blev att vi förlorade så mycket. Men hela upplevelsen var skithäftig. Nervöst. Fruktansvärt nervöst. Jag tycker inte om att spela för publik. Men det var magiskt. Riktigt rolig upplevelse att gå in där och höra alla supportrar som alla får. Alltså det var något helt nytt. Det var att bara supportarna stod där på läktaren och bara heja på oss fast vi kanske låg under. Så var det något, alltså det var häftigt. Det var det verkligen. Men att vi ska komma upp i division 3 såklart, absolut. Jag har stora förväntningar. Jag tycker vi är ett bra lag som spelat bra tillsammans. Och det kan bara bli bra liksom. Vi har lite skvavankor hit och dit, men när alla är tillbaka så tror jag det blir super. Ja, men de är rätt höga tycker jag. Vi ska ha roligt. Vi ska göra allt vad vi kan för att vi ska liksom ta oss så långt vi kan i vår serie. 3 pass i veckan är det som gäller, måndag, tisdag och torsdag. Det är lite som vi har pratat om tidigare, när Landskrona Boys startade rekryteringen till damsidan, så var det i princip att de som var intresserade fick höra av sig. Och det är så vi har jobbat med rekryteringen inför denna säsongen. Så att spelarna kommer från olika bakgrunder. Några har spelat på hög nivå och några har spelat i division 4. Många, jag skulle säga majoriteten av truppen har inte spelat fotboll. Vissa har varit borta från fotbollen mellan 5-8 år. Jag tror att tittar du på truppen i dagsläget så är det väl en 4-5 spelare som har varit aktiva under föregående år. Annars är det spelare som har varit borta väldigt länge från fotbollen. Så att, vi försöker hålla en seriös nivå, men vi anpassar oss den utifrån de förutsättningar vi har och det materialet vi har att jobba med. Det är bättre att berätta hela tiden och man lär känna varandra mycket mer och vi har väldigt kul tillsammans. Ja, gemenskapen, vad ska jag säga, träningarna, våra tränare, uppläggen, de satsar, det är kul, de vill satsa på oss också. Vi har en roligt gäng, roligt tid. Vi har jättekul på träningarna och alla peppar varandra och gör sitt bästa. Så. Vi tänker långsiktigt. Vi vill skapa en väldigt hållbar damsatsning, men även flick- och tjejverksamhet som blir bra på lång sikt. Så att, detta är ingenting vi stressar fram. Så att alla som är intresserade, oavsett vilken ambition och bakgrund du har, så är du välkommen att höra av dig, så tar vi en dialog därifrån.